Jag skulle nog säga att A Chorus Line är både en dansare och en musikalartists absolut högsta dröm. Det är en dröm för många, men det är också en mardröm. Eftersom Chorus Line kan inte ha 250 artister. Jag vill ha jobbet! Fake it till make it. Det är ett adrenalinpåslag utan dess like. Det här är ju drömjobbet. Enda riktig stjärna, varje lite steg hon tar. Man får se de här människorna kämpa så jävla hårt för att få sitt jobb. Och kanske också att folk kan komma härifrån och känna, ja men jag får kämpa. För att med hårt arbete kommer man också fram. När man kommer till slutet och regissören frågar, om ni inte kunde dansa, vad skulle ni göra då? Alltså det är något starkt med det, därför det handlar inte bara om dansare, det handlar om alla konstnärer. Alla som känner att de gör någonting som de inte kan vara utan. Det vackra och det svåra. Jag gav allting men en sen ångrar ingenting.